allihopa och välkomna till en ny video här på vår kanal. Nu är klockan typ 8 och idag är det pay and jump och Ida och jag ska vara med på 90 båda två. Jag är först ut så vi får se hur det går. Men det blir kul, hoppas jag. Och ja, jag är ju USIK-ordförande så att jag, det är liksom, det är vi i USIK som håller i den här pejlappen. Så jag har rätt mycket för mig, men Ida kommer hjälpa mig mycket så jag tror att Ida kommer vlogga mer än mig idag. Så det är bra.
Bra, fint. Okej, nu är det dags för mig att voice overa. Och det här blir lite intressant för er att se på. För att vi fick lite, vad ska man säga? Jag fick lite att jobba med, om man säger så. Lite, jag vill inte kalla det bakslag, men ni ska få se. Hon har varit väldigt, väldigt fin senaste tiden. Och hon är fortfarande väldigt, väldigt fin. Hon var jättefin den här dagen, hoppade jättefint. Men ibland så blir hon lite bråkig och ja. Ja, bråkig vet jag inte vad man ska säga. Men hon har en egen vilja. Den saken är säker. Och ja, ni ser. Första gången hon stannade nu så var jag inte riktigt beredd på det. För hon har inte stannat på väldigt länge. Och hon är, alltså Astra är inte en stopper. Och ni ser, det är ett helt otittigt hinder. Utan ja, hon hade bara bestämt sig. Det handlade inte om hindret. Utan det hade lika gärna kunnat vara en skugga på marken hon hade gjort sådär för. För hon hade bestämt sig att hon ville inte över. Och där hoppade hon typ. Jag trodde hon skulle hoppa. Men sen hoppade hon över sockerbitar på sidan sådär. Men vi kom så här och då hoppade hon. Men ja, det var ju bra. Och sen var det inga problem. I stort sett. Men ja, det gäller ju att vinna liksom fighten mot henne. Och det jag inte gillar är att det blir lite en pressad situation. Alltså det blir lite att jag får tvinga henne. Och liksom hoppa. Och det blir liksom inte en behaglig. Jag kan inte säga att hon hoppar avspänt. Utan det blir ju väldigt tvingat. Men det får väl vara så ibland antar jag. Ja. Hon är jätteduktig. Hon hoppar superfint. Och det här är fortfarande framhoppning. Ja. Och min tränare Marie, hon sa till mig att när hon stannar sådär, alltså jag måste ju vara liksom stadig. Men jag måste komma ihåg att ändå slappna av i handen, att det inte blir stum. För jag spänner mig lätt i överarmarna och liksom armbågarna och så. Så jag försöker träna på att fortfarande behålla magstöd och vara stadig och så. Och ha en stadig och stilla hand. Men inte att jag blir liksom hård i hela armarna. För jag blir liksom, ja. Det kan man ju inte, för då ger ju inte henne någon chans att hoppa, liksom. Men här så börjar vi. Och, ja, ni ser ju, nu är hon ju helt otittig. Alltså, hon är inte tittig häst. Det är inte därför hon stannar. Jag vet, jag känner Astra nu. Både Ida och jag känner Astra nu. Så att hon är inte rädd av sig. Hon är inte det. Jag vet det. Utan, ja. Hon har fått för sig det, och då får jag vara lite tuff mot henne. Helt enkelt. Det där var lite dålig ridning mot det där hindret, tyckte jag. Av min sida alltså. Jag hade tittat om till lite, men inga problem. Jag hade ju redan liksom vunnit den där lilla bråket förut. Så då vågade hon inte, ja, då kommer hon inte gå in i det igen. Men nu så slappnar jag av lite för mycket. Och det blir lite, det går för fort. Samtidigt som, alltså hon springer på sidan helt enkelt 2 gånger. Och jag får faktiskt skylla lite på mig själv. Men då så hade jag ju ändå jättere chansen. Så då ser ni att jag ligger på spöt. För att jag gav henne chansen 2 gånger att hoppa. Utan att jag gjorde någonting. Jag drog henne inte i munnen. Jag satt på still och hon hoppade inte. Så då får jag faktiskt lägga på spöt en gång. Ja. Och sista hindret så stannar vi. Eller jag styr ifrån en gång. För att här får jag verkligen ingen kontakt med henne. Och jag känner på henne att hon ska stanna. Så jag styr liksom ifrån. Och så kommer vi igen och då blev det mycket bättre. Så att jag är jättenöjd med Astra. För att hon blev jättefin. Hon gjorde ju som jag sa efter ett tag. Men det där bråket i början var ju såklart inte kul. Det är aldrig kul att få liksom. Men det är aldrig kul att känna att man tvingar sin häst till något. Men i det här läget tror jag faktiskt att det var rätt beslut från min sida. Att vara lite tuff mot henne. För att hon lärde sig av det. Men väldigt nöjd med henne ändå. Det var då en pinjump som vi hoppade förra helgen. Och vi hoppade 90 cm för vi kände oss redo. Och det är på hemmaplan och hon rids ju där varje dag. Så det är så här, det är inget nytt liksom. Och jag tyckte det gick väldigt bra. Hon hoppade fint. Det är ju då andra rundan, så det gick ju. Det går ju alltid bättre på andra rundan om man säger så. Här får vi ett ner. Men det gör ingenting. Hellre ett nedslag än att hon stannar. Och det var ju det enda som hände. Och, alltså jag bryr mig inte om det. Jag tycker att rundan blev väldigt bra.
Och jag fick ändå hyfsad kontroll på henne. För hon blir lätt att hon springer när hon blir trött. Men jag tycker det kändes bra. Här hoppade hon riktigt stort och fint. Jag kom lite långt ifrån, men hon löste det fint. Och här till sista hindret glömde jag bort. Så jag blev en lite tajt sväng dit. Men där hoppade hon fint. Så jag är faktiskt väldigt, väldigt nöjd. Everything changes.